Hej och välkomna till den första föreläsningen om estetiska lärprocesser. Och jag som håller i den här föreläsningen, jag heter Anna Lindqvist och jag arbetar på institutionen för estetiska ämnen vid Umeå universitet. Och jag finns med på den här bilden. Det är en akvarellmålning som Eva Dahlgren har målat. Vårdansen heter den här dansen och jag visar den här bilden för att tala om att min bakgrund och mitt nuvarande kunskaps- och forskningsområde är inom dans som uttrycksform. Dels var det något som jag höll på med under hela min uppväxttid och jag har också arbetat mycket som danslärare både i förskolan, i skolan, inom den frivilliga verksamheten och på lärarutbildningen. När det gäller forskning om dans så kommer jag att återknyta till det i den tredje föreläsningen. Men vi ska prata om estetiska lärprocesser och i den här första föreläsningen så tänker jag att vi ska få någon slags bakgrund eller en slags förståelse för vad det kan vara för någonting. Och här har jag ett citat från Anders Marner som är professor vid institutionen för estetiska ämnen. Och han har sagt så här att ingen vet riktigt vad det är, men alla är ordet. Och jag tänkte att vi skulle börja med att definiera det estetiska. Om vi tittar längst överst där på ordet estetik så kommer ju det från grekiskan och det betyder förnimmelse, sinne, sinnesperception och känsla. Och estetik uppfattas kanske vanligt ha med konst och konstupplevelse att göra, men ursprungligen så betyder det den kunskap man får genom sinnena. I kurslitteraturen Konsten att lära barn estetik så står det att estetik är läran om det sköna och om konsten. Och Fröbel, han har sagt så här. Det handlar om en specifik typ av sinnlig kunskap som gör att vi uppfattar bilder, sätter samman saker och får föreställningar om sammanhanget. Den estetiska erfarenheten är grundläggande för all mänsklig kunskap. Den finns med i allt vi gör. Men vad är då en estetisk inställning eller en estetisk upplevelse? Ja, bilden här med de röda blommorna i den gröna vasen kan betraktas som estetisk. Man kanske tycker att vasens form är spännande eller vacker eller man kanske tycker om helheten i sig. Och icke-estetisk skulle då vara om upptagen av vad vasen kostar. En estetisk inställning betyder enligt Britt Paulsen att man inte knyter intresse till att äga, förtära eller använda föremålet utan föremålet är viktigt för sin egen skull. Det blir inte ett medel för att uppnå någonting annat. Och hela världen menar hon kan betraktas med en estetisk inställning. Men vad är då en estetisk upplevelse? Ja, det är en upplevelse får genom sinnesintryck. Och det skapar också olika känslor. Vår uppmärksamhet är här och nu. Man kan säga att vi har en estetisk inställning till sinnesintrycket. Sen finns det förstås olika djup i det här från en skön känsla. Kanske av att se vackra höstlöv. Eller en krokus som sticker fram ur snön på vårkanten. Eller när man cyklar förbi älven på väg till jobbet. En teater, musik eller dansupplevelse. I kurslitteraturen så har man valt att prata om konst och skapande under begreppet estetik. Och skapande är ett vanligare ord som man använder till exempel i förskolan. Ni ser också här att jag har skrivit under estetiska processer, förskolan, praktiskt estetiska ämnen, grundskolan och estetiska verksamheter, gymnasieskolan. Estetiska verksamheter det är ett bredare begrepp än estetiska ämnen. Här kan man till exempel inom skolan prata om estetiska verksamheter och teoretiska ämnen och ofta då i form av en motsättning mellan teori och praktik.
Och estetiska verksamheter fungerar då i det fallet som andningshål, ofta med lägre status. Estetiska språk, eller icke-verbala språk, det faller inom det vidgade text- eller språkbegreppet. Man låter barn gestalta ett innehåll genom olika estetiska språk eller medieringsformer, och vi använder olika sinnen för kommunikation. I det vidgade text- och språkbegreppet ryms det vi benämner som estetiska lärprocesser, och då handlar det om mer än en sinnesförnimmelse. Anders Mahner och Hans Örtegren, två forskare inom området, pratar om en mångtydig kunskap och kreativitet. Anders Mahner har också sagt, eller menar, att estetiska lärprocesser har sitt ursprung i förskolan, men att det har blivit ett modeord. Och han anser vidare, och då citerar jag, att det kan vara helt i sin ordning att använda det, eftersom förskolans verksamhet är uppdelad i några ämnen. Men han ser däremot en fara i att använda begreppet i skolan på bekostnad av de olika estetiska ämnena. Men som en parentes i sammanhanget så kan jag tycka att det är intressant också att fundera över den nya reviderade läroplanen för förskolan. Där kan man ju se att målen som gäller just matematik, språk, teknik och naturvetenskap har förtydligats. Här har vi några, ska vi se här, ursäkta, just det. Här har vi några återkommande ord med hänvisning till estetiska lärprocesser. Med ordet medieneutralt som överst så menas att man inte fokuserar på speciella typer av medier eller ämnen. Medieneutral kan sägas vara ämnesöverskridande, mer allmänt. Betoningen ligger inte på det mediespecifika, det vill säga det som är unikt för respektive ämne. Och estetiska lärprocesser handlar också om barnet som medskapare, att det är en kunskapsprocess, att det handlar om flerstämmighet, upptäckt, kunskap ur dialog, kreativitet som vi har pratat om tidigare, mångtydig kunskap och djupkunskap. Och vad kan det då innebära utifrån ett verksamhetsperspektiv om vi tänker förskolan? Handledning, dokumentation, det är barncentrerat, att barnen också har ett inflytande, det vill säga medinflytande, att det är processorienterat, att det är en växling mellan olika arbetsformer. Det vill säga att man promenerar, samtalar, skriver, bygger, målar, musicerar, dansar. Och det handlar också då om det icke-verbala och det sinnliga och lekfulla. Att det finns med i arbetssättet. Arbetssätt. Barnen får möjlighet att undersöka sina egna frågor, sina egna tankar och funderingar. Och att det är angeläget för den personal som arbetar med barnen. Kontinuitet. Har jag också skrivit här, engagemang och utveckling, meningsfullhet, tolkning och reflektion och synliggörande och kunskapsspridning. Det vill säga att det man gör, det stannar kanske inte bara på avdelningen utan det kan man synliggöra på väldigt många olika sätt. Man kan synliggöra det kanske på webben, man kan synliggöra det genom att man flyttar ut till staden och så vidare. Så att här finns det också en slags relation till det man kan kalla för presentation. Väldigt, väldigt kort om Reggio Emilia. För sedan 1980-talet så har ju den pedagogiska filosofin inspirerat den svenska förskolan med det här utforskande förhållningssättet.
Och ni har förmodligen hört det här med att barn är utrustade med 100 språk. Och det finns en mängd litteratur att läsa och det finns också många sidor på nätet om ni är intresserade av att lära er mer. Men det här har ju förstås haft inflytande och jag har bara plockat några citat här. Reggio Emilia är ett förhållningssätt som överskrider idén om ett verbalt språk. Vi har flera olika poetiska språk. De musikaliska, visuella, berättande, rörelseinriktade. Och händerna, hjärnan och sinnena integreras i en delad och mångfaldig process. Det jag skulle vilja göra är att prata lite grann om Anne Bamford för att hon har haft ganska stort inflytande och hon är då en brittisk forskare och professor på London University of Arts. Och Anne Bamford, hon är en person som har blivit känd för sin granskning av estetisk undervisning och kultur i skolor i 170 länder har också kunnat visa på i sin forskning att om det är en hög kvalitet i det man arbetar med när det gäller just estetiska ämnen och estetiska lärprocesser så har det också positiva effekter på barns och ungdomars lärande. Och hon betonar också att det här med konstnärlig undervisning är viktigt i förskolan. Och jag citerar henne här, det är från en artikel från tidningen Förskolan 2012. Och så säger Anne Bamford så här när det gäller just samverkan med mer professionella. Det är viktigt att barn exponeras för professionell konstnärlig verksamhet. Ta dem till museer och föreställningar. Ta in professionella yrkesutövare i förskolan. Barn tycker om att arbeta sida vid sida med en konstnär som gör en skulptur eller spelar musik med dem. Även avskilda orter i Sverige har ofta ett rikt kulturliv. Kanske finns någon keramiker eller någon som spelar ett instrument på orten. Och när det gäller just förskolan och att man också ska arbeta med konstnärlig undervisning, eller undervisning kanske är fel ord, men det konstnärliga och det estetiska, så säger hon också att det finns väldigt många anledningar till att man ska göra det. Och framförallt så handlar det ju också om att barn lär sig genom fantasi och lek. Och gränsen mellan lek och lärande, den är ju, det finns ju ingen sådan. Och också att konst och estetiska ämnen stimulerar och utvecklar sociala färdigheter, språk, kultur och så vidare. Sen i den här artikeln också så menar hon på, eller hon har en liten önskan till alla förskollärare. Och det är att låta det få finnas något slags utrymme på förskolan där det får vara lite kreativt, lite stökigt. Att man kanske inte plockar undan allt på en gång utan att man kan låta saker och ting som barnen jobbar med får vara kvar så att barnen kan gå tillbaka när de vill till det de har målat eller byggt eller skulpterat. Anne Bamford, hon har också identifierat fyra sätt att se på estetiska lärprocesser. Education in the arts, då handlar det om att lära sig att uttrycka sig estetiskt genom att exempelvis dansa, sjunga, måla, tova. Det andra är education through the arts och det handlar om att använda estetisk verksamhet för att lära inom något annat kunskapsområde och det här är då vanligt i förskolan, just det här. Art as education, estetisk verksamhet för individens växande och värdegrundsarbete. Och det fjärde begreppet, education as an art, ja då handlar det om lärarkonst och estetisk förståelse av lärande.
Här ser ni också referensen, så att om ni är intresserade så kan ni gå och låna den där boken. Två citat. Här kommer det första från Christer Wiklund som är professor inom musikområdet. Han har sagt så här att estetiska lärprocesser kräver tid, uppmärksamhet och skapar motivation och leder till närvaro i ögonblicket. Vi har också ett citat från Myndigheten för skolutveckling. Estetiska lärprocesser innebär att kommentera och reflektera över kvaliteter i livet och omvärlden med hjälp av sinnen och intellekt. Om man nu ska lyfta fram relevansen för estetiska ämnen eller estetiska lärprocesser så kan det vara intressant att se på några olika argument. Det mediespecifika argumentet då som står överst där, det handlar om kunskap i att kunna gestalta och uppleva det specifika i ämnet. Till exempel i dans så handlar det om att uttrycka tankar, känslor, erfarenheter och idéer med kroppen, där kroppsdrumentet. Så när det gäller det mediespecifika argumentet så strävar man efter kompetens i ämnet, inte bara om ämnet. Vi har ett livsvärldsargument och det är ett ganska vanligt argument för estetiska ämnens relevans. Och det anknyter till barns och ungdomars identitetsskapande och livsvärld, i förlängningen ungdomskultur och populärkultur. Och här betonar man ofta ett individuellt existentiellt perspektiv. Men man övar på det som barnen och ungdomarna tycker är intressant och roligt. Och man kan säga att det är inte mediespecifikt. Vi har också ett tillväxtargument och då menar man på att behovet av kreativitet ökar i samhället. Och därmed så ökar ju också behovet av kreativa människor. Så om förskolans och skolans verksamhet ska för framtiden och det här kreativa samhället så menar man att kreativitet måste få större utrymme. Demokratiargumentet slutligen, det har en mer samhällelig karaktär. Demokrati och yttrandefrihet hör ihop med estetiska perspektiv, där förskolan och skolan kan vara en naturlig eller är en naturlig kulturell mötesplats för alla barn och ungdom. Och här förenar man då skapande och presentation. Om vi kikar på det här citatet som jag har, som jag avslutar just den här sidan med, så är det ett citat från en danslärare, det var en intervju som jag gjorde och jag tänkte läsa upp det här citatet och så kan ni fundera. Ser ni spår av några av de här, kanske ett eller flera av de här argumenten i det hon säger? Någon vill vara den där sömniga stenen och träna sin inlevelse. Då är det faktiskt så att vi ser att vi kan vara på det här annorlunda viset, men vi har ändå gruppgemenskapen tillsammans. Vi gör det tillsammans, men vi gör olika. Och om man får träna sig i annorlunda skap, man får träna det med sin kropp och sin själ, sin fantasi, sitt intellekt. Man får träna det, då vågar man kanske också yttra en egen åsikt, en egen mening. Jag tänkte avsluta med att läsa från en artikel från tidningen Förskolan 2012. Apropå det här med demokratiargumentet. Och det är Birgitta Kennedy som har skrivit den här artikeln. Och rubriken är Glöm inte demokratin. Många aspekter har lyfts fram kring begreppet estetiska lärprocesser. Jag skulle vilja lägga till en, nämligen demokrati. Inom den pedagogiska sfären använder vi flera olika begrepp när vi talar om människans sätt att använda estetiska uttryck för att kommunicera. Estetiska lärprocesser, multimodalt lärande, radikal estetik, de 100 språkens perspektiv.
Delaktighet handlar om att medverka, vara medansvarig och ges rätten att bidra. Om jag parar ihop det med estetik, det sinnliga, konstens filosofi, handlar det för mig om att få möjlighet att medverka, vara medansvarig och bidra till att alla får lära om det sinnliga, via det sinnliga och uttrycka sig sinnligt. Och med det så avslutar jag föreläsningen. Tack!